Vad Carl Jung kallar alltså medlem i något parti med främlingsfientliga åsikter. Är det lugnt om jag tar med jackan? Visst. Ja, då tar vi det igen. Var Kalle medlem i någon förening eller något politiskt parti eller någon organisation med främlingsfientliga eller rasistiska åsikter? Ja, du undrar alltså om vi är med i något parti eller någon politisk organisation? Just det. Bandar du det här, eller? Men det är ju åsiktsregistrering. Men det är ju förbjudet i Sverige, vet du inte det? Vad säger du om det här då? Jag svär trohet mot Adolf Hitler, odödlig ledare för vår ras och det system han står för. Heil Hitler! Gör du? Men kolla inte på mig, det var ju du som sa det.